En häst som fick allt annat än en smörlöpning. Kunde inte utnyttja det här springspåret som vi pratade om lite tidigare idag. 14 Power to Elegance, du kunde inte vara med i startögonblicket. Ja, jag missade starten lite grann. Men så inden den første kur fik jeg jo ryg på Svanstad, og så tænkte jeg, det er vel ikke så tokigt endda. Så får jeg tø efter Svanstad, og ja, det gjorde jeg så hela vejen. Så satt du där fjärde utvände till sista sväng då, vred du högertömmen och var ute i kortkioskön nästan. Ja, vi har jo kørt 19 på varvet, så jeg tykker jo, det skulle jo findes lidt for på dem, som lidt loppet, og tænkte, jeg forsøger nu, om jeg skal hinde frem. Hästen var ju bara bäst. Ja, han har faktisk, sidste gang var vi optimist med ham også, og der var en fejl på hesten, som vi aldrig rigtig fik reddet på, men han har trænet rigtig bra de sidste mange veckor faktisk, så det var bra, det kunne blive en vändstil op. När man sitter där ute i fjärde, femte spår och det är en 250 kvar, hinner man tänka mycket eller är det bara nu är det bara framåt som gäller? Nej, det er klart, at så forsøger man jo at få sin hest til at gå så fort som muligt og koncentrere sig lidt på det. Men jeg kunne godt se ind hjemme, da vi gik ind på opløbet, at de to første, de ligesom stannede lidt til, og der blev jeg lidt forhåbentlig på, at han kunne hinde frem. Stall Flemming Jensen, vad har ni för nyårslöfte för 2011? Nej, det vi ændrer. Vi får se, og håber jo, at vores heste holder sig friske, og vi kan starte på, og så se, hvad det kan blive til. 2011 har ju börjat ganska bra. Ja, absolut. Det har været et fint år, absolut. Stort lycka till framöver dagen. Tak skal du have. Flemming Jensen, 14 Power to Elegance, vinner Färjestad rid- och traslopp. Så det ser ett vanlig fotografering med loppsponsorerna ute på banan. En häst som har sin skötare med sig när det ska tas lite kort. Det som kommer att ske nu, det är dels först och främst segerdefileringen. Sen tycker jag att ni ska vända upp och titta på någon av alla monitorer på anläggningen. Då kommer det lite stallbacksintervjuer. Kan jag lova att det finns en där som man måste lyssna på lite extra. Det kan vara en riktig vinnare. Efter det så kommer Patrik Nilsson ner, han som refererar travloppen och summerar hans tankar om dagens värvningar. Och allt detta för att ni ska kunna få bästa möjliga förutsättningar till att hitta alla 7 vinnare idag på V75. Det vill säga lopp 5, det blir V75ans första avdelning. Det är ungefär om en halvtimme, 35 minuter. Men än så länge är det lopp 4, Färjestad rid och trav. Här segrade nummer 14 Power to Elegance, Flemming Jensen.